Nu på fredag den 1 september inför Hallstahammars kommun en ny tjänst på sin webbplats under namnet E-förslaget. Genom tjänsten erbjuds medborgarna möjlighet att lämna förslag till politikerna, vilket också ger ett större inflytande i de politiska processerna och stärker demokratin. Den nya tjänsten har utarbetats i en projektgrupp som tillsatts av kommunfullmäktige och som består av 5 kommunpolitiker. Ja, det är ett sätt för oss politiker att försöka få medborgare att komma med bra och kreativa förslag på hur kommunen ska utvecklas. Det går till så att man skriver in ett förslag, till exempel kanske att man vill ha en stor lekpark i Centrumparken kan vi säga. Och sen så visas det då på hemsidan och där kan andra gå in och rösta på det här förslaget. Och när man har fått 50 röster, eller får förslaget 50 röster, då kommer det att tas upp till en politisk diskussion och politisk prövning. Och sen får man se vad politikerna liksom tänker sig att göra med förslaget vidare då. Men då kommer man också få en återkoppling från politiken, vad man har svarat och varför man har svarat som man har gjort, vad som händer med förslaget. Finns det några begränsningar för vilken typ av förslag som kan lämnas in? Ja, det gör det ju naturligtvis. Det är ju sådana förslag som politikerna ska kunna ta ställning till. Och det kan ju ibland vara svårt att veta liksom, om det är ett hål i gatan, är det tekniska eller är det politiken. Men det kommer ju vårt kansli att hantera. Så skriver man in en fråga som inte har direkt med politiken att göra så kommer man direkt att få en återkoppling. Att det här kan du ta kontakt med den och den förvaltningen eller det här sköts av den och den tjänstemannen. Så att man behöver inte kunna så mycket själv. Man kommer ju lära sig under resans gång naturligtvis vem det är som hanterar vilka frågor. Men rent övergripande kan man väl säga att man kan, ja, alla förslag är välkomna. Jag tycker det är mycket bra. För det finns vad vi saknar här, allmänhetens frågestund som vi hade förut i kommunfullmäktige. Och det här är en direkt kontakt mellan våra invånare och politikerna. Så det här tycker jag är ett steg i rätt riktning. Och det här tror jag kommer att bli värdefullt för dem också. Metoden med e-demokrati eller direktdemokrati praktiseras även av andra kommuner i landet med gott resultat. Ja, men det kan ju vara stimulans både för invånare och för oss som är politiker. Liksom. Man ser ju inte allt. Liksom. Man kan ju bli lite hemmablind och det är bra för oss att få också en push, kanske. Det tycker jag. Och just att kommunen nu i allt större omfattning erbjuder olika e-tjänster för att föra en snabbare och effektivare dialog med medborgarna är på ett sätt en reformering av de kommunala verksamheterna och den kommunpolitiska processen. Är Hallstahammarsborna annars ambitiösa när det gäller att delta i den kommunala och demokratiska processen? Nej, det ska jag väl inte säga. Man hör ju mest av sig om man vill klaga på något. Så är det ju. Det är då man kontaktar politiker eller tjänstemän. Nu vill vi gärna att man hör av sig med bra idéer. Hur kan vi utveckla vår fina kommun tillsammans? Nej, men det tycker jag också är riktigt. Men vi hade ju stor respons på när vi hade det här med centrumförnyelsen. Liksom. Då var det många som gav sina synpunkter och det kan också generera massor med synpunkter. Så jag tycker det är jättebra det. För att kunna lämna förslag behövs en dator, en läsplatta eller en smartphone. Det går också att komma in till kommunhuset i Hallstahammar samt på biblioteken i Hallstahammar och Kolbäck där du kan få låna dator och även få hjälp att skriva och skicka in dina förslag. Någon åldersgräns finns inte. Du behöver heller inte vara skriven i kommunen. Däremot får du inte vara politiker. Och förslag får heller inte lämnas i frågor som rör myndighetsutövning mot en enskild person såsom exempelvis bygglov eller ekonomiskt bistånd. På Hallstahammar kommuns hemsida finns mer information om hur du går tillväga för att lämna ett förslag och hur du kan rösta för eller emot ett redan inskickat förslag. Bra att känna till är att de förslag och eventuella handlingar som skickas in till kommunen, oavsett om det sker via vanlig post eller via e-tjänster, är offentliga och alltså offentlig handling som alla har rätt att ta del av. Jag tror att det är jättebra för demokratin och det gäller ju att hitta former. Det är som Sigge sa, man kan ju naturligtvis tidigare ha kunnat komma till fullmäktige och ställt frågor eller haft förslag, men det är väldigt få människor som gör det. Jag tror att det här kan bli ett sätt där fler kan känna att ja, men jag har en bra idé, jag vill liksom skriva in den. Och sen får man ju också aktivt arbeta för sitt förslag så man liksom får vänner och bekanta och andra kommunmedborgare att rösta på det här förslaget. För man måste ju få ihop 50 röster för att det ska komma upp på politikernas bord. Så att jag ser det här som ett sätt att få fler att bli delaktiga. Det främjar demokratin och det främjar också politiken. Så jag hoppas att det är många som kommer med bra förslag.